Hej och välkommen till Via Pokalen TV-shop. Jeff. Hopps. Sorry. Jag såg inte metallen. Vad gör man? Och sen smörjar en lite annan teknologi TV-shop idag. Ja, nu ska vi gå till världen. Till den världsledande teknologin i vardagen. Gott folk. En MP3-spelare från Scantic och Willys. Företaget som tillverkar den heter Scantic och deras chef heter Mr. Ryu. Mer känd som Lundgren. Och här ser vi att han har bitit av den här lyxiga grejen också. Den är skiten. Den luktar skit. Och inte nog med det. Det här USB-sladden man får på köpet. Visst är den fin? Eller hur, Ronald? Jo, Jeff. Ja, kolla så vackert det går. Kopplingen här. Ni kräver en IBM PC från 1995 eller tidigare. Fungerar ej med Windows. Jo förresten, XP funkar men jag kan inte köpa en dator så. Så tada! Men Arnold, hur kommer man kunna lägga in låta på den nu? Förklara! Det är väldigt enkelt, ja, för med Windows XP så går det galant. Men det är inte Windows då. Va? Det sa att Windows inte finns. Jo, men det funkar på XP. Okej. Lyssna på galanta ljudkvaliteten. Helt underbart. Och deras saga berättas igen. Först dina sånger. Som för många. Allting säljs separat. Batteriet säljs separat. Batteriluckan säljs separat. Den här grejen säljs också separat. Ja, vad är det för grej? Det här är en grej som man kan sätta i den här halsbandet som sitter i den här grejen. Men där får man bara köpa separat. Så Lollol, har vi den här USB-sladden, den säljs också separat, så man måste köpa den för 3000 extra för att kunna lägga in låta på den här skruttdumpetén som kostar endast 8000. Men Jeff, glöm inte den här! Just det, kopplingssladden. Jeff, kan du tänka dig att snacka någon gång? Förlåt. Arnold, jag tror det är bäst att vi dubbar mig sen. Jag tappar resten. Så då vill du krossa USB-minnet. Endast 0,2 kilobyte för endast 999 000. Endast på TV-shop. Men kolla här. Om du köper nu, får du även denna smartis på köpet. Det är säkert 5 utgångna bitar i. Kom ihåg, allting säljs separat. Hoppas ni tänkte av pengar. Det var ju TV-shop den här gången. Hoppas inte de är lite lama som förut. Det är fet elefant, Jeff. Okej, vi hade tänkt att ge lite extra material. En sång. Är du beredd, Arnold? Ja, Jeff. 1, 2, 3.
Hoppas ni tyckte det var bra spelat. Har vi något mer extra material? Det är ju sluttexten det här. Men eftersom sluttexten inte brukar vara så lång så kan vi ha lite extra material. Som vad? 579 000 kronor styck. Plus porto, moms och sociala avgifter. Det var 10 år. Bort var din feta mage. Hur något folk syns varannan gång. Hur något folk.